Jag heter Matilda och jag är initiativtagare till fotbollsfitness här i Kimsta Golf. Fotboll Fitness är organiserad spontanfotboll där vi träffas, har roligt och spelar smålagsspel. Här träffas föräldrar och spelar fotboll samtidigt som barnen har träning. Som passar alla, oavsett ålder, fotbollserfarenhet eller fysisk form. Gör som oss! Starta fotbollfitness i din förening!